inte en helt ny video här på kanalen. Idag så tänkte jag köra Minecraft och jag kanske har något ljud bakom mig. Och det är för att jag har Jonte med mig. Jaha! Jag glömde bort att vi har Survivor. Survivor. Men hur ska man säga? Vi börjar hugga träd. Det här kommer bli kul att titta på. Men jag gillar det så här. Det är så här nice i början. Det tycker jag är det roligaste. Det är så här, i början är det roligaste tycker jag. För då får man så här vad heter det? Skapa en helt ny värld. En helt ny värld. Ja, exakt. Och då känns det som, vad heter det? Man kan ju bygga lite vad som helst. Man behöver inte bygga det man har byggt hela tiden. Nu kommer säkert vi få jättemycket hat, för jag är inte bra på Minecraft direkt. Så ni, stopp! Men det är massa skog här, man vill typ ha lite plains, alltså såhär. Ja, vart är du? Ja, men jag var precis vid dig. Jag är här bakom dig. Jag är i träden. Men jag såg ditt namn. Ja, jag är, men här. Ja, vad fan. Nu går du av. Bakom dig. Jag tror här är ett par träd. Ser du mig? Och så är du blind. Jag är här, bakom dig. Där! Jag håller på att hugga träd. Medan du springer runt i alla grottor. Ja, ah, jag fick pinnen. Amen! Det är så nice. Jag har äpple. Okej, vart gick du nu? Jag har en väldigt plågsam dag för att jag slår mig en jävla stock i huvudet. Åh, jag ser en kyckling. Den ska dö. Om du slår mig pinnan, jag tror den gör mig skada. Nej. Jo, det tror jag. Det känns som den skulle göra mer skada. Jag dödar kycklingen. Hej här. Hej, vi har bästa här. Kom till mig. Vad är bästa? Du vet det, vi kan bygga vårt hus här. Det är skitnice. Vart fan? Fan också. Men gå. Jag hittar lite grisar här. Ja, men så. Vi har inte varit över vägen. Ska jag gå till dina lamor? Där, jag ser dig. Ja, där, tja. Det finns får här borta. Vänta, jag ska göra en crafting table. Så. Och lite pinnar. Ska vi göra en pickaxe. Och en svärd, ett svärd. Så. Vänta, okej. Jag dödar lite. Jag dödar lite får med dem. Så vi bygger vårt hus här då. Ska vi bygga det av ek eller av sånt här med spruce wood, tror jag det heter. Vad ska vi bygga av mörkt trä eller ljust? Okej, i alla fall, jag såg kol här borta, så jag går och minar det. Jag gör en kista också. Så vi kan ha våra grejer i. Det ligger 4 ull, så du kan göra lite ull. Du kan göra lite säng. Du kan göra 2 sängar. Så att vi har det tills natten kommer. Och det är ändå mitt på dagen nästan. Jag såg kol här. Ja, här är det kol. Nice. Jag hopp. Fan, det är en creeper här alltså.
Nej. Ah! Hörde du? Hur mycket sten ska jag hugga då? Vi är i alla fall till en ugn. Att det räcker till en ugn, då behöver man 8 och sen lite till. Så att vi kan göra lite mer saker och sten. Jag fick bara 6 kol, det sa jag. Ja, det är en zombie, jag ska döda den. Die, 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 die. Jut. Ja. Jag behöver mat. Jag har 4 hjärtan. Jag behöver det. Nej, den kan jag behöva också. Så, ska vi bara göra en runda. Så. Ska vi sätta den där. Lägger vi in kol och bra mutton. Så lägg ner. Ska vi göra lite små här. Och så. Och så. Sådär. Det, men det är nice. Åh, fy fan vad nice. Här, du får 2. Fan vad nice. Ja, nu är det inte så mycket att göra rätt. Jag tänkte, kan jag få ullen? Nej, du hade gjort 2 sängar. Nice då. Så får vi börja bygga på vårt hus. Vi måste hålla koll på tiden så att avsnitten inte blir för långa, för det är rätt tråkigt då. I alla fall, i min position, vad säger man? Position. Ja, min position. Oh shit, skelett. Okay, ah! Gå och lägg dig. Den står där borta i grottan. Man kan inte sova. Jag ser den. Han tittar i min själ alltså. Åh. Oh. Kom igen. Okej, nu jävlar ska det här skelettet få. Så. Kom då. Kom. Han ramlade ner. Aj! Jag med. Okej, nu behöver jag springa här. Men det är bra. Vi behöver mycket kol till facklor om vi ska göra en mindset. Nej, det är ju nice som då. Okej, det har jag kokt klart. Då ska vi lägga in i vår pork shop. Vill du ha lite kött? Det ligger 2 kött i sistan som är stekta. Vi måste gå döda. Jag kommer nog döda de här lamorna för att få. Jag tror inte det är kol här borta. Men för att få, vad heter det? Läder. För det behöver vi. Sen. För bokhyllor. Också. Fast då tänker jag. Då kanske vi behöver lite rustning. För de spottar ju ändå på. Det gör rätt mycket skada. Jag tror det gör typ. Jag vet inte. Oh jävlar. Sånt där. Kolla på det här. Det är en jävla Matrix Hall typ. Vart är du? Nice. Ja, jag vet. Vänta, jag tror det var det. I marken. Jag dödade lite, vad heter det? Får. I see some light. Ja. Day by daylight. Vart är du?
Jag ser på grisar på ett berg. Nej, men jag är vid vår spawn. Nej, inte vid vårt lager. Ja, där. Ja, där. Tja. Jag har 24 ironblock på mig. Det är bra. Ironblock? Ja. Iron ore. Iron ore. Exakt. Jag tänkte att vi bygger vårt hus. Jag håller på att hugga bort lite här. Så jag tänkte att vi bygger vårt hus. Ska vi bygga det här eller ska vi bygga det här? Vi kan ha vår fön här kanske. Vi håller på att platta till här lite. Ja, men ska vi göra timelapse på huset då? Vad tycker vi kan göra så här att vi kan kanske spela in timelapse. Och så får de se det i nästa video kanske. Ska vi bygga huset då? Ja, det kan vi. Alltså, jag har ingen bra idé till huset direkt, hur det ska se ut, men jag vet att vi kan ta bort de här sängarna i alla fall. Jag tycker vi kan börja med ett gammalt hus. Ska vi ha... Men vart ska vi bygga huset? Ska vi bygga det... Men då... Nu får man ju fönstren... Nej, men nu får man ju fönstren in till berget. Vänta, då jag gör en liten touch på det här. Vänta, jag ska ta bort de här. Men ta bort de här. Men sånt. Men snälla. Okej, sånt har vi inte. Då behöver jag, ta lite härifrån. Då behöver jag en yxa. Så, och så en yxa. Tack. Varsågod. Ja. Tack som fan! Börja som önskade att det skulle vara, när man huggde av, vad heter det, del längst ner, att det skulle bara falla ner hela alla så här, trästockar. Det var så nice. Jag har skelett. Ja, jag vet. Det är så nice. Nej, jag vet, men det är så skönt med såna här träd att man inte behöver hugga i 100 år. Det börjar bli natt. Jag har skelett. Geleten kommer. Det blir ett litet hus, vi vet. Men det är bara vårt första hus. Vi kommer ju bygga på det sen. Vi kanske har en övervåning för en källare. Det vet vi inte. Det är inte bestämt. Så. Och den där. Men... Ska vi avsluta då? Vänta. Jag gör ett par dörrar. Ja, det blev ju symmetrisk. Fan, vad fint det är. Jag vill ta väl och avsluta där då. Ja. Tack för att kolla. Glöm inte att lämna en like. Det är viktigt. Det viktigaste. Om ni vill se mer får ni gärna likea videon och subscribe. Glöm inte att sätta på ringklockan så att ni inte missar något.